Första dejten på café. Hej, är du Karl? Ja, precis. Du måste vara Carolina. Ja, trevligt att träffa dig. Jag är också glad. Kul att du är här. Jag hittade kaféet direkt. Det är verkligen mysigt här. Ja, jag kommer ofta hit. Atmosfären är lugn. Det märks direkt. Det är inte för högljutt och inte för trångt. Precis det gillar jag också. Hittade du hit lätt? Ja, jag tog tunnelbanan. Det var väldigt enkelt. Toppen. Jag var lite tidig och har redan hittat ett bord. Det är perfekt, tack för det. Vill du dricka något? Ja, gärna. Jag tar en cappuccino. Bra val. Jag tar en kaffe. Tycker du mycket om kaffe? Ja, utan kaffe fungerar min dag inte riktigt. Det känner jag igen. Jag behöver också en på morgonen. Dricker du den helst med mjölk eller svart? Oftast med mjölk, men ibland också svart. Intressant. Jag håller mig alltid till svart. Så berätta lite om dig. Gärna. Jag jobbar med marknadsföring och du? Jag pluggar fortfarande men jobbar extra på ett litet kontor. Det låter stressigt. Ibland, men jag gillar att ha mycket att göra. Vad studerar du? Arkitektur. Jag tycker byggnader och städer är mycket spännande. Det är verkligen intressant. Ritar du också mycket? Ja, nästan varje dag. Det hjälper mig att lära. Tyvärr kan jag inte rita bra alls. Det säger många. Kanske har du aldrig riktigt provat. Det kan stämma. Kanske kan du lära mig lite. Gärna, det vore kul. Och vad gör du på din fritid? Jag går gärna promenader, träffar vänner och läser mycket. Vad läser du gärna? Romaner och ibland böcker om konst. Jag läser ganska sällan, men lyssnar gärna på poddar. Om vilka ämnen? Mycket om jobb, men också om resor och berättelser. Resor låter bra. Har du rest mycket? Lite grann. Jag har varit i flera länder i Europa. Det är härligt. Jag vill också resa mer. Har du ett drömresmål? Ja, jag vill åka till havet någon gång och bara koppla av. Det låter perfekt. Jag älskar havet också. Vad gör du gärna på helgen? Jag träffar vänner eller går till gymmet. Går du regelbundet till gymmet? Ja, jag försöker i alla fall. Det är bra. Jag är inte så konsekvent. Det är också okej. Alla har sin egen rytm. Sant. Ibland går jag bara en promenad istället för träning. Det är också rörelse. Förresten, hur hittade du egentligen mig? Via en app. Din profil kändes trevlig. Det gör mig glad. Din profil också. Tack. Jag var lite nervös idag. Jag med, ärligt talat. Verkligen, det märks inte alls. Jo, jag var osäker om vi skulle förstå varandra. Jag tycker det går ganska bra hittills. Ja, det tycker jag också. Förresten är kaffet väldigt gott. Ja, här gör de det verkligen bra. Jag kanske kommer hit oftare. Då kanske vi ses här igen. Det vore fint. Har du syskon? Ja, en syster. Och du? Jag har en bror. Ses ni ofta? Inte så ofta, men vi ringer regelbundet. Det är fint. Familjen är viktig. Tycker jag också. Vad är viktigt för dig i livet? Goda vänner, familj och ett jobb som jag gillar. Det låter bra. Liknande saker är viktiga för mig. Och vad är din största dröm? Jag vill bo i en vacker stad och jobba som arkitekt en dag. Det låter som ett härligt mål. Och din? Jag vill vara lycklig och leva ett gott liv. Det är ett väldigt fint mål. Vill du beställa något mer?
Kanske en bit kladdkaka. Bra idé, jag tar också en. Ska vi kanske dela då? Ja, gärna. Jag tycker det är fint att vi träffades. Jag också. Det känns väldigt avslappnat. Ja, inte alls så spänt som jag trodde. Kanske borde vi göra om det. Det vill jag gärna. Ska vi planera en andra träff? Ja, väldigt gärna. Kanske tar vi en promenad nästa gång. Eller till vattnet, det vore också fint. Bra idé. Jag ser redan fram emot det. Jag också. Tack för en trevlig kväll. Tack detsamma. Vi ses så snart. Absolut. Då ses vi snart. Vi ses. Samtal på väg till stranden. Ursäkta, kör du till stranden? Ja, jag kör dit. Varför frågar du? Bussen har slutat gå. Kan jag åka med? Ja, självklart. Hoppa in. Tack så mycket, det är snällt. Inga problem. Är du här på semester? Ja, jag kom för 2 dagar sedan. Och du? Jag är också på semester. Åker du till stranden varje dag? Nästan varje dag. Och du? Jag har bara varit där en gång. Gillade du det? Ja, mycket. Havet är vackert. Tycker du om havet i allmänhet? Ja, jag älskar det. Och du? Jag med. Jag simmar gärna. Är vattnet varmt idag? Det är inte så varmt, men okej. Går du ändå i? Ja, jag går nästan alltid i. Jag vet inte om jag badar idag. Varför inte? Jag tycker ofta att vattnet är kallt. Jag förstår. Men man vänjer sig snabbt. Är det mycket folk på stranden idag? Ja, lite mer än igår. Beror det på det fina vädret? Ja, vädret är perfekt idag. Hur varmt är det idag? Ungefär 28 grader. Det är lagom. Ja, inte för varmt och inte för kallt. Har du redan ätit frukost? Ja, på hotellet. Och du? Jag också. Vad åt du? Bröd och frukt. Och du? Kaffe och ägg? Hur tycker du om hotellet? Jag tycker det är bra. Och du? Jag också. Det är lugnt och rent. Det är viktigt på semestern. Hur långt är det till stranden härifrån? Med bil cirka 10 minuter. Det är inte långt. Nej, det är mycket nära. Går du helst på morgonen eller på eftermiddagen? Jag går helst på morgonen. Och du? Jag går gärna på eftermiddagen. Varför på eftermiddagen? För då är det lite lugnare. Tycker du om solnedgången vid havet? Ja, mycket. Och du? Jag också. Går du ofta till stranden på kvällen? Ja, ibland. Vad gör du gärna på stranden? Jag simmar och läser. Och du? Jag solar gärna och lyssnar på musik. Lyssnar du ofta på musik på semestern? Ja, det gör mig lugn. Har du solkräm med dig? Ja, jag har den alltid med. Och du? Jag också. Solen är stark idag, eller hur? Ja, man måste vara försiktig. Har du varit i den här regionen förut? Ja, en gång. Och du? Nej, det är första gången. Tycker du om det här? Ja, mycket. Finns det bra restauranger vid stranden? Ja, några stycken. Vad rekommenderar du? En liten fiskrestaurang. Det låter bra. Tycker du om fisk? Ja, ibland. Och du? Jag äter gärna fisk. Vad gör du annars på semestern? Jag slappnar av mycket. Och du? Jag gör inte heller mycket. Det är bra. Semestern ska vara lugn. Reser du ofta? Inte så ofta. Och du? Jag försöker en gång per år. Det är en bra idé. Är vi snart vid stranden? Ja,
Vi är nästan framme. Jag ser redan havet. Ja, snart är vi framme. Kan du stanna där framme? Ja, självklart. Perfekt. Går du direkt till vattnet? Kanske först sola. Och du? Jag går och simmar först. Tack för skjutsen. Inga problem. Du hjälpte mig mycket. Varsågod. Kanske ses vi på stranden igen? Ja, kanske. Det vore trevligt. Jag önskar dig en fin dag vid havet. Tack detsamma. Hej då. Hej då. Telefonsamtal med en vän. Hej Karl, är du där? Ja, hej Carolina. Hur mår du? Jag mår bra, tack. Och du? Också bra. Vad gör du nu? Jag är fortfarande på semester. Och du? Jag är hemma och vilar. Har du jobbat idag? Nej, idag var jag ledig. Och du? Nej, jag har bara varit på stranden. Det låter väldigt fint. Hur är vädret hos dig? Mycket varmt och soligt. Och hos dig? Här är det lite svalare. Då har du inte så bra väder som jag. Nej, tyvärr inte. Var du ute idag? Ja, jag tog en kort promenad. Ensam eller med vänner? Ensam. Och du? Jag var på stranden med några personer. Lärde du känna nya människor? Ja, lite grann. Och du? Nej, jag var ganska lugn idag. Vad gjorde du igår? Jag såg en film. Och du? Jag var vid havet och såg solnedgången. Det låter mycket bättre än min kväll. Vilka filmer gillar du? Jag gillar komedier. Och du? Jag gillar också roliga filmer. Hur länge stannar du på semestern? 3 dagar till. Ser du fram emot att komma hem? Ja och nej. Varför ja och nej? Jag längtar efter min säng, men jag gillar semestern mycket. Det förstår jag. Vad gör du imorgon? Jag träffar en vän. Och du? Jag går till stranden igen. Går du dit varje dag? Ja, nästan varje dag. Blir det inte tråkigt? Nej, havet är alltid annorlunda. Simmar du mycket? Ja, lite. Och du? Jag simmar inte så ofta. Varför inte? Jag gillar inte kallt vatten. Det förstår jag. Vad äter du på semestern? Mycket sallad och frukt. Och du? Jag äter som vanligt. Lagar du mat själv? Ibland. Och du? Nej, jag äter oftast på restaurang. Har du en favoriträtt på semestern? Ja, färsk sallad. Och du? Jag gillar pasta. Dricker du mycket kaffe? Ja, varje dag. Och du? Jag också varje dag. När kommer du tillbaka? På söndag. Ska jag hämta dig? Det vore väldigt snällt. Vilken tid kommer du? På eftermiddagen. Då har jag tid. Vill du göra något efteråt? Ja, gärna. Kanske gå och äta? Bra idé. Har du redan planer för nästa vecka? Inte ännu. Och du? Jag måste jobba igen. Ser du fram emot det? Lite grann. Jag inte så mycket. Varför inte? Jag gillar semester mer än arbete. Så är det för många. Saknar du semestern? Ja, lite. Då borde du också åka snart. Kanske gör jag det. Har du tagit många foton? Ja, väldigt många. Visar du mig dem senare? Ja, såklart. Vill du också åka till havet någon gång? Ja, väldigt gärna. Då planerar vi det tillsammans. Bra idé. Är du trött? Lite. Och du? Också lite. Går du och lägger dig tidigt ikväll? Ja, troligen. Jag också. Var det trevligt att prata med mig?
Ja, väldigt. Och för dig, Också väldigt trevligt. hörs vi snart igen? Ja, absolut. Tack för samtalet. Ingen orsak. God natt. God natt. Handla i mataffären. Ursäkta, kan du hjälpa mig? Ja, gärna. Vad letar du efter? Var hittar jag färska grönsaker? Det är här framme till höger. Tack. Har ni också tomater? Ja, där borta vid de gröna lådorna. Är tomaterna färska? Ja, de kom i morse. Bra. Har ni också gurkor? Ja, precis bredvid. Hur mycket kostar en gurka? En gurka kostar cirka 10 kronor. Det är okej. Har ni också sallad? Ja, flera sorter. Vilken sort är bäst? Den blandade salladen är mycket populär. Då tar jag den. Har ni också frukt? Ja, precis bredvid. Har ni bananer? Ja, där framme. Är de mogna? Ja, de är perfekta att äta. Jag tar några. Bra val. Var hittar jag bröd? Längst bak vid bageriet. Har ni också fullkornsbröd? Ja, flera sorter. Är brödet färskt? Ja, det bakas varje dag. Toppen. Jag tar ett bröd. Vill du ha det skivat? Ja, tack. Jag fixar det åt dig. Tack så mycket. Ingen orsak. Har ni också mjölk? Ja, i kyldisken. Har ni laktosfri mjölk? Ja, till vänster i hyllan. Perfekt. Jag tar ett paket. Mycket bra. Har ni också ost? Ja, bredvid mjölken. Vilken ost rekommenderar du? Den milda osten är mycket populär. Då provar jag den. Har ni också kött? Ja, vid disken. Måste jag vänta där? Ja, du måste ta en nummerlapp. Var är automaten? Precis på väggen. Tack. Varsågod. Jag har en fråga till. Ja, varsågod. Var hittar jag drycker? Längst bak till vänster. Har ni vatten utan bubblor? Ja, flera märken. Vilket är billigt? Detta här är billigast. Då tar jag det. Bra beslut. Har ni också juice? Ja, precis bredvid. Jag tar apelsinjuice. Mycket bra. Finns det också godis? Ja, vid kassan. Då tittar jag senare. Just det. Hur länge har ni öppet idag? Till 8:00 ikväll. Bra att veta. Kan jag betala med kort? Ja, självklart. Behöver jag ett kundkort? Nej, det behövs inte. Har ni rabatter idag? Ja, några varor är nedsatta. Vad ser jag det? Priserna har röda skyltar. Jag ser det. Precis. Jag går nu till kassan. Ja, där framme. God dag. God dag. Hittade du allt? Ja, tack. Vill du ha en påse? Ja, tack. Den kostar 3 kronor. Det är okej. Har du ett kundkort? Nej, Vill du ha ett? kanske senare. Okej, Hur mycket kostar allt? det blir 23 kronor. Jag betalar med kort. Inga problem. Var sätter jag in kortet? Här framme i kortläsaren. Får jag ett kvitto? Ja, här är det. Tack så mycket. Och har du allt? Ja, allt är med. Tack för hjälpen. Ingen orsak. Jag kommer gärna tillbaka. Det gläder oss. Ha en bra dag. Detsamma. Hej då. Hej då.